We'll fix a new one for you to Sunday, but today this is not working. Det är inte lång tid kvar nu och då är inte trasiga cyklar särskilt uppskattat. På söndag ska alltså ett tiotal personer från ett asylboende i Grännatrakten cykla Halvvättern, en sträcka på 15 mil. De har tränat under hela våren, allt under ledning av initiativtagaren och cykelentusiasten Erik Hugander. De har det oroligt, de kommer från jäkligt jobbiga omständigheter, har flytt, tagits över Medelhavet på alla sätt. Sen sitter de och väntar på ett uppehållstillstånd. Så de behöver ju någonting att sysselsätta sig med. Och sen är det fina med cyklingen också, att har de en cykel att ta hand om, då kan de ju använda den för att ta sig till Ödeshög som ligger drygt en mil åt det hållet, eller åka till Gränna åt det hållet. Och många privatpersoner har hört av sig och skänkt cyklar, träningskläder och hjälmar. Och deltagarna laddar nu inför söndag och peppar varann. Every 30 kilometers you can take a fika or something to eat, you can take a rest or... You know, but I know, I understand maybe because your hand is broken. It's, it is heavy. Yeah, it's very difficult for you. Yeah. Ja, sen får vi hoppas att det funkar utan olyckor, utan punktering. Så det ska bli jättekul alltså. Ja, två dagar kvar nu alltså. Jag står nu här med initiativtagare Erik Hugander och en av deltagarna Mustafa Alavni från Syrien. Mustafa, why did you want to participate in this? Really, it's a new experiment for me. I never bike or use bike in my home country, Syrian. No, you never biked before? No, never. I just learned biking here and practicing here. So I feel fun to go in this sport, this kind of sport. And really, when I am biking, I feel that I am free and I can enjoy the nature. Is it difficult? In the first year, in the beginning, yeah, it's hard for me to learn biking. And, but some people help me, Sam Eric Uganda, learn me how to bike, how to use my bike, how to follow the rules in biking in the roads and everything. Ja, Mustafa som alltså aldrig hade cyklat innan han kom hit till Sverige säger att han upplever en frihetskänsla när han cyklar. Och att han lär känna det svenska samhället och människorna här runt omkring. Erik Hugander, du är initiativtagare till det här. Hur fick du den här idén? Ja, hur fick jag den? Jag tycker i alla fall det är väldigt roligt att cykla. Och så tänkte jag att sitter man och har det tråkigt på en flyktingförläggning så kanske man mår bättre av att komma ut och röra på sig. Jag blir själv väldigt glad när jag är ute och cyklar. Man får ju endorfiner och man känner sig fri. Så jag tänkte, det är alltid någonting för de här flyktingarna. Vad har du fått för respons härifrån bygden? Ja, det är bara hejarop och glada tillrop. Många har ställt upp och bjudit på fika, olika kyrkor och företag och vi har fått komma och äta lunch, äta glass. Så det är många verkligen som supportar och stöttar. Jag tycker det är en jättebra idé. Vad betyder det här engagemanget? I bygden menar du? Ja, det är jättekul när man drar igång någonting och människor tycker det är roligt. Det är klart det gör ju att man får extra medvind och det känns roligt, roligare. Men du, kvinnorna då? På boendet? Ja, det är inte så många, men de har också cyklat, men det är ju så att alla flyktingar tycker det inte är roligt att cykla och sen har det blivit kanske att det har blivit männen. Men det är knappt 10% på det här boendet som är kvinnor och någon har varit gravid, någon har gjort illa armen. Men vi har även haft med kvinnor, främst lite yngre kvinnor som har varit med och kört lite pass. Men inga som vill vara med och ställa upp på Halvvättern. Kanske till nästa år då? Förhoppningsvis bor de inte kvar här utan har kommit in och gör något annat i samhället än att sitta på förläggningen. Andra kvinnor kanske? Ja, verkligen. Det hoppas jag också. Mustafa, 2 days left now. Yeah. How does it feel? I feel a little bit because it's 2 days left until the Halvvättern, and I'm a little bit nervous. So I hope I can manage this Halvvättern. And do you think you will manage it? Should I go? Yeah, I have the energy. I have been practicing since 2 months with some groups. And I think I will manage. And after this competition, will you continue biking? Yeah, sure. I will continue biking because I want to see the countryside.
I want to see what's surrounding me, and also I can use my bike as a means of transportation, so I can go for my doctor appointment or bring some stuff from ICA or another supermarket. I wish good luck to the both of you. Och så lämnar vi över till Stockholm.